Uppkorkat är 2 timmars bilresa söder om London. Vi är på jakt efter ett vin som är lika bra eller till och med kan utmana många av de bästa champagnerna. Kan det verkligen vara sant? Häng med får ni se. England brukar frammana bilder av regn, kyla, öl och dålig mat. Därför var det många som höjde mer än ett ögonbryn när Ridgeview Wine Estate knep första platsen som bästa skumpa i vinmagasinet Decanters årliga tävling, Decanter World Wine Awards. Det var inte bara det att Ridgeviews Grosvenor Blanc de Blanc 2007 var bäst bland de mousserande vinerna utanför champagne. Nej, den här gången slog man några av världens största champagnehus på deras egen planhalva. Och sedan dess känns det som om allting är möjligt. It's always gone to a champagne house, so there we were, totally unexpecting it. Yes, absolutely, totally unexpecting it, and being given that trophy. And it was great. It really was a fantastic feeling. So no, I wasn't expecting it. But the following year, we won the International Wine and Spirits Trophy again for the best sparkling wine. And to some extent, we start to think, well, we ought to win that, you know. So, but what we have proved, I think, is that beating the rest of the world is no longer a fluke. You know, I think we've done enough times to say, well, perhaps what people will be looking to in the future is the country you've got to beat is England. This is all Oten vintage rosé. Oh, so cool color. Egentligen är det inte så konstigt, för när Mike Roberts 1994 övergav en framgångsrik karriär som affärsman för att bli vinodlare på heltid, ja, då hade han gjort sin hemläxa. Han kollade vad de närmsta grannarna gjorde och vad de gjorde bra. Och de närmsta grannarna visade sig vara champagne. Particularly the fact that the geology is the same. The climate is, all right, we've got 1 degree of latitude. We will have a slightly longer growing season, which is actually beneficial for soft fruits, providing we're not too... People think of England as being maritime and wet and humid. This is semi-continental. We have 600 millimetres of rain a year here. And why on earth would you not make something where you can get paid for your added value? So that's why we did it. Det må vara torrt och det må vara gynnsamt med engelska mått mätt. Men både England och champagne befinner sig i en marginell klimatzon. Och det ställer förstås sina krav på vinodlaren. Knoppningen och blomningen är 2 känsliga tidpunkter där allt måste gå så bra som möjligt, och det är svårt att klara sig utan att bespruta mot till exempel mjöldagg och andra skadeangrepp. Men Ridgeview försöker, som så många andra nu för tiden, att köra så naturligt som möjligt. But we've just been through a pretty cold early growth period when we've had to use our bougies. Yeah. Which are these candles. They can mind you, got to trip over one. They are full of paraffin wax, just a solid paraffin wax. They do burn for 10 hours, but they are expensive. They're £7 each. We've had to light up 3 times this year to keep the frost off. As a consequence, we have extremely healthy shoots on our vines. Yeah. We're very pleased. If we hadn't done that, we would have lost some of those fruits. They come with a second bud, of course, but it's much less fruitful. Ja, vi har rört oss från Chardonnay-vingården till Pinot Noir-vingården, och om man jämför dem, hur långt de har kommit i sin växt, hur mycket grönt det är på plantorna, så är det mycket, mycket mindre här. Och det beror på att de hade ett bra mars månad, en väldigt kall april, och det gillade inte Pinot Noir alls. Därför ligger de långt, långt efter mot vad de normalt brukar göra. Närheten till London, 7 mil bort, har förstås sina givna fördelar. Där finns en stor marknad för lite finare viner. Ridgeview har gått från en småskalig verksamhet till nära 250 000 producerade buteljer 2010. Och kvaliteten är också lysande. Jag provade ett gäng av Ridgeviews viner när vi besökte Mike Roberts. Alla lysande,
och det är lätt att bli imponerad. Men vad är då framtiden för engelskt vin? Kan man på allvar utmana champagne? Eller ska man satsa på någonting helt annat? It seems that every year you think, well, there must be a slowing down, and we still see new plantings going on. And they are almost without exception sparkling wines. It seems natural because of all the reasons about it's the way that you get properly paid for the wine. It is sustainable. By sustainability, the first thing I mean is that it has to have more pound notes coming in than it has going out. Otherwise, no matter what you want to do with electricity production, all of the things you want to be about sustainability in the ecological sense, you can't do any of those unless you actually have a vineyard that has more money coming in than going out. So that is why I think the heart of English wine will be sparkling wine. It will look like another champagne.